Välkommen till Carl Gustavs kyrka och en tyst sittande meditation. I Guds tystnad vill jag vara ordlös, stilla, utan krav. Det här är en inspelad version av den meditation vi ska göra. Men på torsdag och idag, från er sida sett, så kommer Helene Teglund och jag, Ann-Kristin Wigemo, att vara med och sitta i just Carl Gustavs kyrka. Online, höll jag på att säga. Live blir det. Så att även om detta är en inspelad version som ni ser, så sitter vi i kyrkan och följer den också, precis som ni följer den hemma. Så jag hoppas att du har hittat en lugn plats där du kan sitta eller ligga ostörd. Och du ska nu få ställa dig upp och ställa dig lite brett mellan fötterna, ungefär i höftbredd. Väga lite fram och tillbaka, höger och vänster, så att du känner att du landar här på golvet, på den plats där du befinner dig just nu. Slappna av lite grann i knäna, ländryggen, nacke och axlar. Ta ett djupt andetag, sluter ögonen och låter axlarna följa med ner, andetaget ut. Känner för varje andetag du andas in, så andas du in nytt syre, nytt liv som fyller din kropp med nya möjligheter. Och för varje andetag du andas ut, så släpper du ifrån dig det du inte längre behöver, det som har gjort sitt. Så kommer livet till dig ständigt, ständigt med nya möjligheter. Du kan dra upp axlarna till öronen och spänna händerna och släppa ner den igen. Gör det om igen. Upp med axlarna och spänn händerna. Och så koppla av. Du kan vrida kroppen i en spiral så du cirkulerar runt dig själv. För att tänja ryggraden så att ditt immunförsvar fungerar på bästa sätt. Och känner av att din kropp, ja, vad den behöver göra just nu inför att sitta stilla, vara i tystnad i 20 minuter. Och sen sätter du dig eller lägger dig på den plats du har valt. Om du sitter ner, så sitter du lite brett mellan fötterna. Låt tårna peka rakt fram och ha ungefär 90 graders vinkel i ditt knäveck. Sitter ganska långt fram på stolen som ni ser Helene göra. Väga lite fram och tillbaka så du känner att du sitter på dina sittben. Tippa bäckenet lite framåt. Kan ta upp axlarna, vrida, låta dem gå bakåt och så släpper du ner dem igen så att du får vila. Och låter huvudet sträckas ut. Känner den där tråden som är fästad upp i hjässan, som drar dig uppåt, som dras uppåt och ger dig den upprättade människans ställning. Ta ett djupt andetag och sluter ögonen eller ha dem halvslutna, vilket som passar dig bäst. Händerna får vila i knät med handflatorna uppåt, din mottagande gest, eller nedåt. I en vilande. Då kommer andningen i sin egen takt. Ingenting du behöver göra med den, utan bara låta den vara och djupna i sitt eget takt. Och dina tankar får komma och gå i sin egen takt, även det. Och så låter du tystnaden sänka sig över dig med ingången av orden. I Guds tystnad får jag vara ordlös, stilla, utan krav.
Och vi kommer att sitta i 20 minuter.
Vid Guds hjärta är jag buren, vet mig önskad, älskad, sett. Psalm 522. Och du får gärna böja dig lite grann framåt eftersom blodtrycket kan ha sjunkit. Så att blodet kommer tillbaka till huvudet. Ta det lite försiktigt när du ska vakna till liv igen. Helene och jag är nu tillgängliga både på telefon och mail. Och våra telefonnummer hittar du på hemsidan. Välkommen nästa torsdag, samma tid.